Det står Stenstadsportens lokalavdelnings LRF Traktor S 2019. Här ifrån sett det högra hörnet där står det rundbal påskrivet utfart. Då har vi en annan väg som vi åker ut på sen. Vi ska dra igång här nu med ett veteran parad. Vi har lite olika fordon som ska köra runt. Här har vi en William 600. Ja, det var alltså den här som åkte förbi nu då. Som är från en husvagn. Bakom så kommer vi från en gammal Mustang. Det var en liten papper på den bara. Edvarsson, Mustang på P67. Renoverat, annars är han ju ordinarie. Det var en gammal fin. Kirovic K701. Hästkrafter cirka 3-400. Är det tillräckligt kanske? Rysk traktor för stora kronor. Så stor länk. Dra igång lite på och får vi se här. Så han alltså, när han väl får in växeln då får han ligga i. Och den är ju ett riktigt as egentligen. Men han går rätt så gott får man säga. Hur kommer han här? Nu gör han säkert en liten repa framför er. Och där fick han in en annan växel. Där lyckas han med utan att rassla för mig. Och där är en till. Jajamensan. Ja, det är en riktig stridsvagn. Det var häftigt. Nu ska vi fortsätta med och om planen går som vi har sagt så ska vi dra igång det. Så ska hästarna komma fram. Nu ska vi se här när de kommer hästarna någonstans. Ponnisar, Eren Sörjams 5 år och Bazooka 10 år. Patrik började tävla i sportkörningen för 3 år sedan. Patrik hälsar ju fler desto bättre. Den sista hästen heter kusken är Sofia Pettersson. Nu kommer de åka! Nu springer de iväg! Det är på bana 1 som har ett litet fel runda tunnorna. Och svänger runt som bara den, kommer ner mot målet. De är ganska lika. Nu när det här blir det så. Där har hon kommit iväg. Ettan fick en bra start med Gunilla. Du fick en bra start, Sofia fick en bra start. Han har fått ingen bra växel. Han kämpar för tydligt Lars-Olof. Går ner mot mål och där startar bara på. Bra skön tycker jag faktiskt. Hård extra V6 56 och 108 hästar har han i traktorn. Han har ju bytt motor helt fritt, men det är inte så högt för att syns. Han har köpt i 12 år och här har vi Gustav Johansson, en av storfavoriter får man nog säga. Lycka till hela traktorn. Passa på lite Gustafsson. Här har vi gamle kråkbossen igen. Göte Hermansson, kråkmaster 54, hästkrafter 100 plus, bytt motor, skeva 305, sänkt den har han gjort. Han har kört 7 race tidigare, min plan för att vinna. Lycka till Arvid! Nu springer han fram till sina traktorer. De har det där Rickard som har fått en liten massa start. Det var jag som med här. Stopp. Vad är det då? Vad är det då?
Det här blir åka hårt. Går ner mot tunnorna. Där drar han iväg. Får Gustav en bra landning. Och svänger runt. Nu är det. Där har Gustav ett litet övertag. Där har Håkan fram. Och kommer mål. Ner mot målet. På bana 2 gör Gustav väldigt bra. Håkan där bara smätter och sprutar. Och sketen kan man vinka. Där går Gustav i mål. Och sen har vi Göte Hermansson, kör ifrån Bartofta, han kommer ifrån... Där åker jag upp. Bara ett redo. Bara två redo. Klara. Färja. Kör! Där är det nivå. Arvid hänger snabbt in. Göte får springa lite vid sidan, man fick en bra start ändå. Arvid häver in växeln, drar iväg så det bara väser rummet. Kommer i kapp. Bana 1, Göte, han kämpar bra med sin kroppmaster, han är låg och fin och många hästar, så det är han har all med saker med världen att kunna komma i kamp. Går ner mot mål, de är precis nästan på lika, bana 1 är lite efter. Där fick han bra, han, Arvid får en bra vändning. Där får kroppmaster på bana 1 ett drag också. Arvid går ner. Arvid brukar ramla faktiskt rätt så bra. Det gör bägge grabbarna får man nog säga. Så att det brukar ta mycket i vändningen. Där ställer han sig på bröstan. Kroppmaster. Och går i mål där och där. Bra race. Bana 1, 51, 72. Bana 2, 47, 53. Bana 2 redo. Klara. Färdiga. Kör! Det är Arvid igång. Kråken kämpar förfinat. Arvid får det största.
Göte kommer i kamp nästan på. Och där är Arvid närmar tunnan. Och där splashar han till sig ibland. Där blir det ingen flit. Göte kör också väldigt bra. Men han får också lite stöpstad i för sig. Men där fick Arvid från. Går ner, svänger runt. Där är han väldigt närmar tunnan Arvid. Göte backar runt. Nu har han fått ett litet övertag. Och där får Göte från. Nu har han fått ett övertag. Arvid, han har alltid, gäller alltid bra. Får han nu ingen direkt stöpslad, där får han nästan på sig att tvärstanna. Och bara två, Göte kommer ner mot mål. Där går Arvid i mål och han kommer vinna. Göte kommer i mål där, kommer på Trunsen i mål. Nu är ni klara. Bara ett redo. Bara två redo. Klara. Färdiga. Kör. Nu är den igång. Anders Bahl kliver in från sidan. Det är Göte också. Anders Bahl får en bra start. Göte, han missar växeln inte. Anders Bahl leder ganska så stort faktiskt. Kommer i kapp. Göte, han kämpar med sin kråkmaster. Där drar han på lite gatt i svängarna. Kommer ner emot mål eller starten. Vändningen heter det. Anders Bahl får frag där. Kråkmastern med Göte går ner där. Får frag. Kastar in en växel. Och går ner och får frag där. Anders Bahl. Han har kört många race förut. Han har vunnit i Vartofta. Går ner. Där bara smäller i sin traktor. Och där får Anders. Där får nästan på Göte stoppstab. Och där går han emot, där är långt ute på Göte och går ner emot mål. Där Anders Bahl, han kör bra. Göte, han kör också bra, men han har lite otur. Nu får de växla banor. Bara ett är redo. Bara två är redo. Klara. Börja. Kör. 22. Nu är den igång. Jag har skaffat in i en fungerande samtidigt. Han får en bra start. Han Göte, han, nu är den väldigt liten den här gången faktiskt. Detta blir åka åt. Nu kommer Göte i kapp. Där får han en stoppstart Göte. Anders Bahl, han kör bra. Han har ju en bra traktor, Anders Bahl. Där får du fram precis liten. Där och där kommer han få bra fram. Kommer lite. Den är väldigt liten faktiskt. Det är Göte som leder. Göte leder över Anders Bahl. Göte leder, Anders Bahl kämpar. Klarar Göte detta, sista kurvan så kommer han att gå in i mål. Anders Bahl, han är ute och styrar. Där går Göte i mål och där går Anders Bahl i mål. Jätte, jätte. Nu kan vi äta lite igen. Bara 1, 5, 2. Bara två redo. Klara. Börja. Kör. Nu är det. Nu kommer de åka åt här, nu kommer det att bli Anders. Han verkar få på en ganska bra start. Göte, han är lite snabbare. Kommer och Göte drar om Anders Bahl. Där får Göte en stoppslag. Anders Bahl kommer i kapp. Nu är den i kapp, nu är den lika. Går ner mot vändningen och går i mål, eller vändningen. Får frag där och den får frag där, den är väldigt vita. Snurrar runt tungorna snyggt och fint och prydligt. Går ner och där är den på tillbaka vägen. Och Anders Bahl, han knackar igång. De är väldigt jämnt. Där alltså kommer få en stoppslag. Det är faktiskt Anders Bahl som är lika. Detta är lika och det är lika igen. Och det är lika igen. Och det kommer gå och det blir Göte som går i mål. 2-1 i Göte. Och ner, snurrar runt. Och där drar
Håkan kommer ta hem där, så får han inte stöd för Håkan, så kommer han ta hem där ganska rätt med honom. Det är en stafar Anton på. Där går Håkan i mål. Snurrar runt fint. Klenigt och skelt på era styra roligt. Där och där. Jajamensan. Kommer ner. Och det är Göte som har ett övertag. Göte kommer att få ett litet övertag. Det är en traktorlängd. Minst en traktorlängd. Två traktorlängder. Det kommer bli Göte. Rickard har svårt. Göte har det svårt också. Det styrar ingenting för Rickard. Där går Göte i mål. Medan vi kan kämpa för Frida och få i mål där. Nu vill Rickard ha revansch. Där har han en bra start. Den i Växjö kommer iväg ganska bra. Bara jag styrar lite nu för Rickard så kommer det bli jättebra detta. Ja, vi delar broderligt. Kommer ner. Göte, han är snart i kapp. Marika, vi går ner mot vändningen. Lugn och försiktigt, får de köra nu. Det är här, tryck och flagg. Och det är och där, de är. Det är Rika som har ett litet övertag. Göte gasar på så det bara dönar och de kör rakt fram. Nästan på mina tummar. Kommer ner i kurvan, kör rakt fram igen. Man klarar kurvan. Rickan, han har en lite bättre kur den gången. Rickan går ner. Kommer ta hem en seger. Ifrån Julien. 1-1 då det. Bra! Nu är det nu i bandsluna. Både Rickan och Göte. Bra det väg. Jajamensan, Rickard har litet övertag. Göte kommer in från sidan så han spår missar lite där. Var tvungen att lägga åt bromsen så det bara dundar. När skenet och styrer, Göte han kämpar bland tunnorna. Man styrar och svänger dåligt. Däremot så går Rickard lite bättre. Får flagg. Där och Göte får flagg. Det är på bana 2, Rickard ifrån Gulhem som har ett övertag så att kunna få hem en seger. Göte Svartebo har haft emot den här tunna, klarar det precis jätteskönt. Rickard går ner och får en klar seger. Om det inte handlar någonting på sista kurvan, det får Rickard en seger. Där har han vunnit 2-1. Bara för att han är beslattad, Håkan, och Arvid går med och startar då.
här och får en kanon. Han får nu åka en kanon där till. Arbetsstraff, jag brukar inte riktigt här nästan på tvärdor. Man löste att arbetsstraff då kom här en tunna. Och Håkan, han fick ju växeln fram som tur var. Och det var att döna rummet, han kommer ner i stort. Han har stora problem. Han som har vunnit det här flera år i år. Han har stora problem. Håkan, han gick till hemmet om han inte får världens stopp. Han fick straff för att styra sin tid. Håkan går i mål, Albin har kommit halvvägs. Albin har stora problem, det händer ingenting utan att finna faktor. Nej, precis. Precis faktor, det händer ingenting. Det var något fel. Du sa att du bara lite snabbig. Det här tackar jag för. Bort. Vara. Vara. Kör. Han är, nu kommer han åka upp! Och han är, nu kommer han åka upp!
härifrån, Pelle? Ja. Är det första eller andra semifinalen? Det är riktigt. Vad heter det då? Vad tror du då? Klara? Färdiga? Kör! Nu är den pallade till tusen. Ganska bra med bägge två Malmström, han har ett litet intervall hela tiden. Och Håkan går ner mot starten, målet, eller vänster, stannar där. Där får han fram rätt så lite faktiskt. Där fick jag fram väldigt mycket. Malmström på bana 1 har ett övertag. Kommer Håkan, vill ta revansch. Drar på, jösses vad han drar på Håkan, nu är han torkad, kommer i kapp, går upp jämsides, är precis lika, nu kommer han bli åkommande, det är det som kommer vinna och det kommer det bli ett helt skott, oj, det var det här på bilens ansikte. Niklas Malmström var en bättre vändning än Rickard Gustafsson. Niklas Malmström på bana 2 har en bättre vändning. Får en ledning ner mot målet. Går ner och kommer ta hem det här igen. Första vägen är för Niklas. Han kör också väldigt bra. Han är på tvåan. Så han är inte dålig den killen heller. Ja. Det här blir nerver åt. Vi släpper iväg dem, Anna. Jag skulle vilja höra lite från publiken nu. Det är final. Kom igen! Bana 1 redo. Bana 2 redo. Klara. Färdiga. Kör! Nu har finalen startat. Det är fick Gustav på en liten start. Håkan han heter, Gustav han kör på två hjul ibland, tre hjul ibland. Det går och där får han en världens startskott, Arvid, Gustav menar jag. Håkan är inte kapp än, men han försöker och gasar och där går det ner och vänner. Gustav, jag bara nog bredvid Gustav. Om jag ser Johansson istället så tar jag med bägge två på en gång. Gustav får en bättre vändning, så ska jag säga. Håkan fick en växel fram. Ytterna börjar snurra åt alla mina olika håll. Jag vet inte att vilket håll de går åt. Där kommer ner. Går ner. Gustav har en kraftolängd. Går ner mot vissa kundan. Gustav kommer ta en första vägset och vänta andra till. Där! Där och Håkan där. Klara. Färdiga. Kör!
vågar lita där. Håkan kämpar, får stöttat, kommer ner och där stöttar vi igen. Arvid har en bra linje. Gustav menar jag ju. Bana två säger jag då. Gustav. Där och där Gustav, han får vändning någon sekund tidigare. Han har fått ett övertag, Gustav. Håkan hade besvär i vändningen. Han hade svårt att vända Håkan. Där kör Gustav för en andra seger på raken. Och där kör han på två hjul ibland. Där går han upp. Där har du på Håkan vänderna tunda. Gustav, han kommer ner upp på de segare. Håkan vänderna tunda. Bana 1 redo, bana 2 redo, klara, färdiga, kör! Lycka till grabbar! Nu är vi igång! På bana 1 har vi Gustav som har två segrar, bana 2 har vi Håkan som har ingen seger. Men han kan få ta hemma, dopa, man kör bra för att kunna ta tre på raken med en gång. Man är bana 1, Gustav som har ett övertag hela tiden. Bana 1 går ner och får flagg där, bana 2 får flagg där. Detta är jämnt, vi får se vad som händer med Gustav. Ja, det kommer han ner, Gustav han har en liten inning. Håkan är nästan på etapp. Nu kommer det bli åka åt. Håkan han vill kämpa, han kommer i kapp. Han kämpar förtvivlat. Gustav har en meter ledning. Han har en meter ledning. Håkan kommer. Gustav kommer han också. Gustav går ner. Han tar in Drakten i sitt 2014 i alla rafter som tar delning. Grattis Gustav. Du tappar just en grattis Gustav. Grattis Håkan också. Det var bra kört. Vi tar ära med alla traktorer runt om. Så alla kan applådera åter. Och så stod det brorsan på hemmaplan idag, hur känns det? Han är ju lite grann. Tycker bara roliga. Grattis Håkan. Tackar. Du har varit med många gånger och kämpat. Håa är ju jätteroligt. Ja, det är skitkul, det är alltid lika kul. Ja, du, jag ser väldigt rolig ut när du kör. Alltså jag tycker att din traktor bor speciellt. Han är alltid, du är alltid med och kämpar. Och det är alltid roligt att vinna, man får ju på alla fall. Nu ska vi se här. Niklas Malmström kommer trea. Du vann ju i Tunhem. Det är inte dåligt att komma trea. Grattis Niklas. Jätteroligt. Det är klart du sa nästa år också. Anton. Jajamän. Det var en rätt färg på traktor. Ja, det är inte bra. Du hade en helt ny traktor då. Grattis allihopa! Det var mycket bra köpt! Mycket bra köpt! Vi ger alla en stor applåd nu!